2040 eller 2037. Vad säger den? Beräkna medellutningen för kurvan y är lika med 4x minus x upphöjt till 2. Så har vi y är lika med 4x minus x upphöjt till 2. Som jag kan göra kanske de som jag brukar göra. Okej, ska vi titta mellan intervallet då. 0,5 till och intervallet 0,5. Okej. Så 0,5 där. Sen vi ska prova 0,51. Och sen vi ska prova också 0,501. Den, det vill säga den nära 5. Okej, ska vi titta. Så om vi räknar 0,5 då, så 4. Min räknare använder jag. 4 multiplicerar med 0,5, så tar det här med 0,5 upphöjt till 2. Så får jag 1,75. Mm. Och sen nu då, så 4 multiplicerar med 0,51, så tar jag med 0,51 upphöjt till 2. Så får jag 1,77, nej, vad händer nu? Jag tittar inte på skärmen, det där. 7,799 och 0,501, så 4 multiplicerar med 0,501. Subtraherar med, nej, förlåt, det var fel, 0,501. Subtraherar med 0,0, nej, inte 501 upphöjt till 2. Så får jag 1,752999. Nu ska vi titta. Så ska vi titta på k-värde på k på f av 0,5. Så tar jag med f av, vad blir det? 0,51 dividerat 51 dividerat med 0,5, så tar jag 0,51. Så får vi 0,5 är 1,75. Subtraher med 1,799. Oj, det var stor. Dividerat med 0,5, så tar jag 0,51. Så, och jag kanske kan skriva den i parentes. Parentes först, 1,75. Så tar jag här med 1,7799. Och sen stänger vi parentesen, dividerat med parentes igen, 0,5, så tar jag med 0,51. Så det är 2,99. Så fick jag 2,99. Okej, vi skulle räkna också f av 0,5, så tar jag här med f av 0,501. Dividerat med 0,5, så tar jag 0,501. Så har vi fortfarande 1,75, så tar jag med 1,752999 dividerat med 0,5, så tar jag med 0,51. Nej, 501, förlåt. Så. Och stänger annan. Så använder jag parentes igen. Så 1,75. Så tar jag här med 1,752999. Dividerat med parentes igen. 0,5. Så tar jag med 0,501.
sen stänger jag upp parentes. Så får jag 2,999. Ska vi svara på B-frågan? Vad är B-frågan? Vilket värde verkar troligt på tangentens lutning och därmed på derivatans värde i punkten där x är lika med 0,5? Så, f' 0,5, det är troligt att det är 3.